Du ska köpa en soppaboll. Du kan titta och snurra och titta vad du vill ha och snurra så här. Så kan du titta. Jag ska ge soppa. Kanske jag ska ha... Kanske, vänta. Tåg. På den här, ha? Vad kostar den? Vad kostar? 100 000. Åh, vad det är så mycket. Och det är grus ni betalar med. Okej. 101. 102. 103. Sen och... 104. Så. 104. Så. Och sen? Sen ni kan få den. Okej. Bang! Du fick det. Och ska ha... Nu går det upp. Nu går det upp. Få med en hand med grus. Kanske pappa tog... Pappa viskar för sig där. Okej? En näve med grus, alltså hand. Okej, pappa tog... En hand full med grus. Och så går vi in i min skola. Det är fint där inne. Det är fint. Är det fint? Hallå, jo. Är det Donnie där? Ja, men jag är Britt. Ja, jag är Britt. Okej, kom. Wow. Vad fint är det här. Och fin bord där också. Ja, magen. Ja. Men. Oj. Det var så lite. Vad är det inne? Här får du mat. Mm-hmm. Maten serverar. Okej. Är det restaurang eller? Ja. Kom, nu tar vi min specialväg. Okej. Wow. Väldigt varm. Passa inte på pappa. Pappa un perumpa. Pappa klättrar på den sidan, okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Okay.